Ja, men god morgon, gott folk, välkomna till en ny video. Jävligt kul att ha just dig här. God morgon, god morgon. Tjena. Klockan är så mycket som 11:39 och jag vaknade nyss. Jag är sur idag. Jag tänkte ge lite frukost nu. Bra frukost. Vi ska gymma idag. Vi ska gymma med Ben. Det kommer bli fett fucking nice. Vi går och gör frukost nu. Häng med. Ching chong pling plong. Min polare skrev igår till mig när jag skulle säga nattcheck med Samuel. Jag har en serie på Snapchat jag lägger ut så här, bara nattcheck med Samuel bla bla. Det är, ja, ni som vet ni vet. Ja, skitsamma. Och han sa att jag skulle göra en grej, men jag gjorde aldrig det. Att alltså, jag skulle göra vanlig toast med alltså ost, skinka och allt jag vill ha på med, och toast och sådär. Och sen gör jag äggrör och lägger liksom äggrören i toasten. Och tydligen ska det vara fett gott. Jag har ingen aning, det låter inte jävla gott, men det är värt ett försök. Vi ska testa det. Ville, William, vi kör. William, du heter William. Ja, det gör det. Vi ska köra i alla fall igen. Vi ska testa det. Kolla ifall det är gott. Så får vi se vad som händer. Så vi kör. Try to label me, I think we have another one size fits all cookie cutter, another Mac Miller, another Asher Roth. All right, så äggrören är klar, äggrören ligger där den ska, nice, nice. Fyra ägg är nere och nu är det dags att köra lite toast. Så fyra mackor, ost, skinka, bam, i den här rackan. Så vi lägger in det på en gång och sen får vi se vad som händer. Get. Try to sign a fine deserve in a chapter, how ironic. Did it not occur to you bastards, a fraternity to keep out the fraternity rappers. So you brought big pun and big L and I brought big. All right, okay, så många som trodde bara, men Samuel, skulle inte göra en special äggröra med liksom där kanfärs i? Nej, tyvärr inte. Skoja! Den ska självklart bli där. Alltså, hallå. Äggröra är inte nice annars. Alltså, vi måste ha det. Det måste det. Hip-hop, eugenesis, mainstream, the nemesis, riding on my high. All right, de är klara nu. Så nu är det på med äggröran tydligen här under. Alltså, tänk om det här förstörde mig en macka. Men vi testar. Det är roligt att testa nya grejer. Okej, okay, jag tror inte det får plats med äggröra för den kommer typ sprängas då. Jag har spilt där, Det är lite kvar, det är typ ett ägg kvar kanske. Så det är typ såhär, jag gjorde fyra ägg. Så, det är, ja. Så vi lägger på locket och kollar vad händer. Åh jävlar, vad känner jag. Och den här sista äter jag bara upp nu, jag pallar inte hålla på löken eller löken. All right, folk, lite testa den här frukosten, det ska bli riktigt spännande. Jag har lite vitaminer som vanligt, det är magnesium, det är D, det är C, det är B-vitamin. Bam, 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 jag har lite kaffe idag, faktiskt. Det fanns lite kaffe kvar, alltså jättelite. Det är mindre än halva. Så jag har det, nice, nu kör vi, det är fyra ägg, det är toast, det är skinka, ost och bla bla bla. Nice, nu ska vi se, åh nej, så spiller jag igen direkt. Fan vad, wow. Ja, det var ganska så här onajs med det, man spiller jävligt lätt liksom. Men nu ska vi testa den här mackan smakar egentligen, om det är nice liksom. Kingen, vi kör. Ja, det var fan jävligt gott. Det var jävligt gott helt ärligt. Gillar du ägg och toast liksom, då är det nice. Jag brukar ju steka ägg och bara lägga på vanligt också. Det smakar typ likadant, eller? Nej, det är lite annorlunda smak. För jag hade ju sett crème fraîche också på min äggröra. Det var riktigt gott. Ville, min fucking broder, tack så mycket för tipset. Nu ska jag käka det här och sen får vi se vad som händer. Vi får se vad dagen tar oss. All right, fokusen är klar. Den är i min kagge. Ding, ding, dong. What's up? Vi ska då gymma om typ såhär halvtimme tror jag. Ska vi ringa Ben och kolla vad som händer? Om han är vaken och så. Han kanske sover. Han tror att jag sover hela tiden, men det gör jag inte. All right, vi ringer Ben och kollar vad han gör. Vi ska se här. Yo, yo, yo. Vad gör du? Nice. Ska vi rulla in vid två tiden? Ja. All right, så vi gymmar typ vid typ kvart i tre kanske. Ja, ja, men det blir skitbra, Kör. All right, vi ska gymma lite senare, vi skulle typ vara till gymmet vid två, typ ingen aning. Klockan är 12:30 nu, eller klockan är 12:24, så ja. Så jag vet inte vad jag ska göra just nu, jag tror jag ska spela lite PUBG. Alltså fan vad jag började digga det spelet, alltså jag, fan. Jag spelar aldrig CS länge, jag spelar PUBG hela tiden. Fan, beroende från kanalens spel, herregud alltså. Be right back. Nu är min outfit på, bam bam bam, vi ska ut till stan nu. Klockan är så mycket som, vadå, jag ska kolla. Klockan är 14:02, vi ska ses i T-centralen om 30 minuter, bam, du kommer behöva vänta på mig, fan. Exakt som med alla mina kompisar, de får vänta på mig, fuck, sorry, fan. Mitt hår är lite hur som helst, jag har inte hunnit fixa någonting, det är, alltså, det är fan. Skitsamma, jag har nya NMDs, eller har jag inte alls, vad fan säger jag. Jag har nytvättade NMDs, min morsa tvättade dem, tack så mycket morsan, big shout till dig, tack som fan. I alla fall, min outfit, vi har vita NMDs, vi har bara ljusa vanliga jeans, de är trasiga, jag känner. Och vi har en babe hoodie, och den här köpte jag för
för typ en vecka sedan av mina polare som har ett UF-företag som heter Merch Sweden. Många har frågat mig hur den kommer ifrån. Många frågar om mina Yeezys kommer ifrån, mina Oreos och typ så här vad är det mer? Nej, jag tror bara det. Men om ni är sugna på typ så här Yeezys, det kan vara Bay Puddy, Supreme, Palace, Vitsa Stone Island, Human Race, bara allting, alltså typ så hypeisk kläder, så allt sånt där. Folk undrar vart man köper det, vart köper man äkta och så vidare och så vidare. Mina två polare har ett UF-företag som heter Merch Sweden. Det går riktigt bra för dem och de är nice som fan. Inte några överdrivet sjuka priser heller där, så det kan säga det är nice liksom. Det är legit, allt är äkta. Sjukt nice. Checka deras Instagram, Merch Sweden, länkar det down below om ni är sugna. Och där köpte jag den här hoodien och jag köpte mina Yeezy Oreo också. Riktigt nice, nöjd som fan. Annars, jag ska vara i T-centralen om typ 25 minuter. Jag måste jalla. På min jackan, bam. På min kepan, för mitt hår är alltid fucked the system, vad händer? Vi har duschen på som vanligt, så sticker vi till stan, gymma med Ben. Jag ska få Ben att bli stor då för gymmet. Alltså fan, han gymmar inte lika ofta längre. Vad håller du på med Ben? Han gymmade dock igår, men idag är det ändring. Han kommer på träning säkert imorgon alltså. All right, folk, nu är jag framme i stan. Jag är vid typ såhär TC ungefär. Och jag träffar Ben. Vi ska käka på något nice ställe. Han säger att det är såhär fett bra mat. Det är såhär nice när man käkar, när man gymmar och så vidare. Lite Relude food bar och... Hey, what's up? What's up? Nice. Så Relude, du har varit här och käkat va innan? Ja bror, jag bor här. Ja, du bor här. Jag måste lära Sampe hur man äter, okej? Okay? För du käkar bara jävla ägg till frukost. Ja, men det är nice. Men vadå, vänta innan vi går in. Varför är det nice här? Det är ju mat alltså. Det är kalorier och du räknar proteiner och allt de det här. De räknar åt dig när du ska beställa? Ja, men man tar, alltså du kommer se. Okej, nu går vi in. Ja, tjena. All right, det är fan mysigt, det är fint. Ja. Men jag bulkar ju som fan nu. Det här är inget, det är så här vegans. Nej bror, alltså kolla. Det finns... Kan man bulka också? Det är klart du kan bulka. Du har ju pasta, du har ju bulgur eller vad heter det? Bulgur. Du har potatis. Kan man säga såhär bulk? Vet ni vad det är? Bulk. Ja. Nej. Aha. Så, alltså okej, men jag vill ha standard då. Du får ta bulk. Ja, jag vill ha någonting med mycket liksom såhär... kolhydrater eller... Kolhydrater och liksom såhär... Men jag bulkar, vet. Okej. Okay. Bulk. Ska jag fixa något nice? Visa något nice. Nej, för ska jag göra något? Gör något riktigt nice. Gillar du så? Ja, det är det. Potatis och pasta. Ja. Det känns som du säger Subway fast någon typ. Nej, det här är next level Subway. Next level Subway. Det här är bättre. Jävlar, vilken fet bar. Jävlar, what the fuck. Nu har vi fått vår mat och det ser riktigt nice. Alltså det ser faktiskt, det var mycket bättre än jag trodde. Vad trodde du? Nej, men jag trodde typ så här bara sallad, du vet, så här bara sallad. Så här vegansk ställe. Vad fan, skojar du med mig? Men din tallrik ser maxad. Dude, det här är... Själv, är det? Det är massa sallad, bulgur och avokado och kyckling. Fet fick kyckling, eller hur? Ja, du fick också, du fick två fetingar. Men du fick också en typ en och halv, eller typ är det? Men du bulkar ju, det är så här. Ja, det är sant. Du har keso också, eller hur? Jag vet inte vad jag har faktiskt. Nej, det är typ vita kassan bland annat. Okej. Det är massa typ alla grönsaker och kyckling och skit. Ja, det ser riktigt nice ut. Det ska jag äta. Nej. Sen blir det lite... Workout. Lite workout, det är bäst. Fan, man kan bara gå en meter med det. Vad händer? Nice, nu gick vi två minuter till. All right, vi käkar klart nu. Vi är faktiskt i gymmet. Okej, rata maten helt ärligt. Jag har aldrig käkat det, var första gången. Det var för mig, jag gillar inte att rata, men det var nice. Det var jävligt nice. Du gillar inte att rata allt? Jo, men alltså så här, jag gillar inte att säga så här betyg, du vet, 1-10. Jaha, okej. Så det var nice. Det var nice. Det var kul att ta med dig också så här, det var att introducera. Så det var gott. Jag kände så här, fett mätt. Det är nice. Vi tog lite pre-workout förut. Så jag tar inte sånt egentligen, men det är så här, Ben tvingar på mig som förra gången när vi gymmade. Tvinga på dig. Ja, skojar du? Han så öppnade upp en mun och bara hällde i en skopa, jag lovar. Tvinga ju. Okay. I alla fall, vi är på väg till gymmet nu. Det blir Satsureplan idag. Odenplan hatar oss. Vi får inte filma där av någon anledning, så vi kör Styroplan. Exakt, de är rädda för min kamera, de är rädda för mig. Ja, men vi ska ut i alla fall och gymma, så det blir fett nice. Vi får se vad vi kör. Det blir rygg. Ja, det blir rygg alltså. Rygg och armar. Rygg och armar. Ryggbiceps är det så fall. Ryggbiceps. Okej, ryggbiceps. Nice. Vi kör nu. Vi är inne på gymmet och nu är det dags. Vi kör rygg. Jag ska... Det är du som styr passet. Jag styr passet den här gången. Ben styr nästa gång. Yes. Så idag, nu jag ska få det bli stor. Alltså riktigt stor. Okay. Du kommer ha grov träningsverk imorgon. Alltså jag lovar det. Okay. Ja, om inte du har det, då händer någonting. Då händer, jag vet inte vad som händer. Ja. Vi ska börja med en övning. Jag vet inte vad den heter. Du vet Linus Kalén. Ja, jag vet exakt vad det är. Jag gymmade man. Då kör vi den här övningen. Den första. Den var faktiskt jävla bra. Ja, jag såg den videon. Ja, du gjorde det. Ja. Så den övningen är fett bra. Fan vad den heter. Men vi kör i alla fall. Så jag kan börja då. Oh baby. Ja, där räcker. Vi bytte ställe för det här är... Ja, men visa ja, stegen, liksom. Kolla här. Man ser inte. Ser, det är en jävla kanter. Det är fett jobbigt. Det är såhär ojämnt. Man vet inte om man är sne eller någonting. Nej, exakt. Yes. Vi kör här istället. Vi ökar nu till 10 nu bara. Ja, 40 kilo. Det är bättre. Det är alltså bättre att gå trappa uppåt än att börja max och sen trappa ner. Det är inte nice. Det är inte nice. Nice är typ såhär. Snabbt upp så stannar man lite upp. Okay. Långsamt ner. Det
Det känns. Det känns redan. Yeah. Try to label me, I think we have another one size fits all cookie cutter, another Mac Miller, another Asher Roth. Drick, riktigt. Hydrering, eller vad heter det? Hydration. All right, Ben, vad händer? Vi ska köra den här som Loro, yes, ni vet vad den heter. Loro, jag tycker det är fett konstigt namn. I min ryggvirus sa jag också, jag bara, Loro. Nej, men vi kör, nu är det ändå du som styr passet, men du styr övningen. Så jag tänker, vi kör ett set som är kontakt, ja, bara full kontakt. Ja. Paus, ut. Paus långsamt ut. Det är asbra, jag fick också vem det är fett bra. Så... Men det är du som börjar. Det är jag som börjar. Jag körde sist. Just det. Ja, nu är det bara 10 på varje sida. Exakt. Vi kör den här. Jag tycker det är... Exakt. Skönas. Så. Ska. Här nere. Stanna lite, bara långsamt ner. Få kontakten i ryggen liksom. Fan, lite långsammare, kom igen nu. Där ja. Du ska göra lätta vikterna tungt, förstår du? Exakt. Så det ser bra ut. Right. Ja men det är bra, det är nice. Man känner bra, det är så här. Nice kontakt. Nu vill jag se fina reps. Bra. Jävlar, nu snackar vi långsamt alltså. Ja. Undrar om 21 skulle funka på det här. Har du kört 21 någon gång? Ja. Biceps. Det kanske gör det. Men du vet att man kör bam, ja, bam och sen nära. Ska jag vi tror. Prova det? Vi kan prova det. Vi lägger på lite ryck och så. Ja. Fan, det är kanske så här next level. Ja, verkligen, tänk så här. Världens jävla pump. Alltså jag känner på en bra. Alltså helt ärligt, det är skön kontakt med övningen. Så det är 7 reps som är halvor. Sen halvor, alltså så bara. Ja, och sen 7 till som är hela vägen fast halva tillbaka. Så jag börjar här och kör så. Nej, du börjar längst ut. Ja. Och sen kör du halvvägs in. 7 stycken, ja. Ja. Jag börjar så. Ja. Och sen härifrån kör jag så och stanna och sen, här. Ja, exakt. Och sen 7 helor. Vi provar om det känns. Så det blir 21 reps sen. Men alltså jag vill med pallar på ett sätt. Ja, kör nu. Kom igen. Kör vi. Vad fan tror du? Exakt. Ja, exakt. Ska jag bestöra dig eller? Eller ska du bestöra mig, menar jag? Ja, exakt. Jag börjar halva då. Exakt. Så, 2. 3. Bra. Bra form. Andas. 7. Nu kör jag. Nu kör du hela vägen in. Så ja, exakt. 3. 4. 5. 7. Nu hela. 7 stycken hela. Bra. 6. Den till. Och sen? Är klar? Ja, egentligen är det klar, men ja, om du pallar, tryck in lite extra. Okej. Okay. Så ja, man! Det är bra. Det kanske är för låg vikt kanske för det här, eller? Kanske, men det kanske är bra för dig. Du pissar och shit. Vänta bara. Jag väntar. Snyggt, kom igen. Bra. Det var nice. bra för mig. Det var det, va? Prova lägga på du så kommer du känna, det är bästa igen. Det här är fan ja, nice. Ja, jag kände det. Det var nice på att köra. Wow, vi kom på ny, vad är det? Ny grej. Med ljudeffekten. Wow. All right, nu har vi gymmat. Vad fan. Bam. All right, nu har vi kört 2 övningar. Vi har kört, vad heter den här? Low row. Nej, vad heter den? Den heter low. Vi har kört 2, ja, ni vet ja. Det där. Och nu, vi gick upp på högsta våningen. Du börjar rulla in riktigt mycket människor nu. Så allt är upptaget, så vi hittar ett rum här som är exklusivt. Så VIP shit. Exakt. Så vi ska köra lapphullan här, för allt är upptaget där nere. Exakt. Det är så här, efter jobbet, så här, 4-5. Alla är här. Det är fett onajs. Så nu ska vi köra här. Och du, det är jag som börjar va? Det är jag som börjar. Det är du! Det är jag. Fan vad fin är lampan fuckad. Fan, fattar vilken nice lighting det har varit om det här. Fuck bara det. Rätt ner på ryggen. Vi kan göra så här, life hack. Nice att du typ klämmer sönder din nya iPhone X där. Fan. Fan vågar. Wow. Jag känner så här, det där kommer jag säga gymmar mycket bättre. Alltså den här lampan. Jo då. Ja, alltså, man ser definition ja, liksom då. Exakt, jag måste ju se vart jag liksom vad jag drar någonstans och så vidare. Vad fan är det för vikt? 35 lallar. Jag tycker den här stången är så jävla osnäm. Jag tycker den är nice. Jag gillar inte den alltså. Åh, oh, brata norman. Oh. Lätt. Sucka. Idi.
Рашби. Раш, сука. Смоук. Блин. Пиздец. Шот. Давай. Давай. Братан. Братан. О, витамин астроидс. Роидс. Раш. Опа, нормально. Хо-хо, биг бой. Три полоски. Опа. Ja, men det är bra. Det här får nog bra på dem, tror jag. Den lampan, du vet, de sista så här, 2 reps sen. Jag på grund av den. Jag fick det, jag bara shh. Ja, det var fan nog skön. De var det, va? Ja, det är så här klibbigt. Fin form. Bra. Fan vad nice. Nu känner du så här riktigt bred, eller hur? Du, det kändes fett nice efter de här övningarna. Det känns som att det tar mer då. Men vi ökar lite till, va? Ja, lätt på fan. Det går någonting. Okej. Nej, Ben. Du kan ta 100 kilo. Fan vad det är ont då. Ja. Men det har vi som challenge. Du kanske klarar det här nu. Innan sommar. Tror du inte du klarar det? Ska jag testa? Ja. Fan, du väger typ 97 på kvällen. Ja, eller hur? Men då är det så här, då har jag käkat tårta av mig. Nu har jag kört 3 jävla övningar för fan. Kom igen. Mother Russia. Oh, jävlar. Vad hände? Ah, ja, nej, nej, fuck det här, fuck det här. Bryt. Ride with me, come on, ride with me. This for everybody who never fit in at all. Ride with me, come on, ride with me. This for everybody who... Vi kommer köra 4 stycken. Så en, okay. 2, 3, hela vägen ner egentligen. Ja. 4. Mm-hmm. Sen kommer du kämpa emot, okej? Okay? Bara hålla. Så kommer jag trycka ner i typ så här 5-6 sekunder. Sen kör du 4 till, sen trycker jag ner tills du inte pallar, du kommer vara helt slut, okej? Okay? Så vi börjar med det? Det är första sättet? Ja. All right. Du, det här är maxat. Fy fan. Vi klarar med rygg, vi har kört 3 övningar. Vi kör ganska mycket sätt på varje övning också, så det är nice. Vi, fan, alla ryggövningar är upptagna också. Så vi tänkte köra biceps nu. Kör vi några övningar där också. Så vi börjar med en övning här. Och du, vi ska köra någon Ben-variant. Så, nice. Han ska visa mig, nu kör vi. Nu håller du, okej? Håll allt här. Håll, det är bra. Kom igen. Så, kör vi helt. Håll. Ja, håller. Kom igen, kämpa. Så, 4, kom igen. Bra. 3, kom igen. Håll nu. Håll allt du har. Kämpa. Så, 4 till, kom igen. Bam, de här ska vara tunga, kom igen nu. 3. Och så kommer du hålla sista nu, håll nu, sista, allt du har. Så håll. Så ja. Wow! Det där kändes så, skojar jag dig? Wow! Brukar du köra det här? Ja. Men man måste ju vara 2. Ja, man måste vara 2. Ja, shit! Det här måste du bara testa helt ärligt. Ja, det var bra eller? Första setet man bara kände direkt. Bara, shit, all right. Kom igen. Kom igen då. Sätt nummer 2. Håll emot. Håll emot. Bra, kämpa mer, kom igen. Kom igen, 4. 3, en till. Kom igen. En till. Så, håll emot nu sista. Håll emot. Så. Oj! Nu droppar armarna fram nu. Verkligen alltså, det är bara såhär. Wow, what the fuck? Det här är fan Google Maps. Jävlar, jag vet det. Gör den här. Den här. What the fuck, den där?
Nej, det kommer. Jävlar, what the fuck. Vi är typ klara med passet nu. Vi kör bara en bicepsövning, men det är lite bicep när man kör rygg. Ja. I alla fall alltså typ ja, mycket av det vi körde. Man fick men lite pull bicep. Det var killer-endingen eller? Ja, alltså det här i slutet, alltså den dödade armar, alltså biceps, helt sjukt. Fan, och din egna jävla hitta på grej alltså. Nice. Alltså jag kommer på träningsverk imorgon. Men vi typ signar ut nu och sen får vi se vad som händer. Bra pass. Nice. Ding, ding, ding. All right, nu har vi gymmet klart. Jag ska vandra hem, käka lite, du vet så här, måste bygga. Och du ska göra detsamma tror jag. Ja, exakt. Hem och bara chilla. Ska vi säga hejdå här? Det är så bra pass. Ja. Så, vi säger hejdå. Ha det bra. Vi ses. Så går vi mot samma håll. Ja. Keep the nerve, you bastards. Gatekeepers try to sign a fine deserving it.